att att det skulle man skulle förbjuda death metal. Nej, men det är just idag här i provins Irak i Finland att det är rätt tungt att sitta backstage och lyssna på folk som skriker. Cool. Vi talar om provins Irak. Ni har varit här förr. 1997 åtminstone. Var det senaste gången ni var här då? Det var senaste gången, ja. Några minnen därifrån? En massa mygg. Det kommer att bli natt, det kan jag lova. En massa mygg, och jag tror man lite mindre då faktiskt. Jag tror den har blivit större under åren. Så det är någon som är... Märker du själv en skillnad i hur ni spelar live tillsammans med honom än med Hewitt? Ja, den nya Steve, han orkar mer än den förra. Som vet vad de håller på med. Det stämmer, ja. Hur det här, när ni åker på festivaler så här, vilket ni säkert gör ganska mycket nu i sommar och andra somrar också. Träffar ni band, försöker ni träffa kompisar som ni känner liksom från andra band på backstage, eller är det, sitter ni så här ensamma för er själva konstant? Jag tror inte det är så många band här idag på provinsen också som vi känner. Det är liksom inte, vi känner oss lite out of place här idag. Det är rätt mycket tung metall här ikväll. Men det är kul också att det är en liten challenge. Så vi kan rocka lika hårt som alla andra. Yeah. Men liksom, vi har gjort det här så pass länge så att vi har liksom lärt oss hur man smälter in på något sätt. Och försöka stämpla liksom att vi har varit här på något sätt. Så det är, alltså festivalet det är mer som en fest i en park på något sätt. Folk kommer dit och typ för bärsa och lyssnar på ny musik. Så det är liksom, det är spännande för oss fortfarande att fortfarande veta att inte alla i publiken vet vem vi är. Så ser du då på Battle for the Sun? Är det här en ny start som jag förstår att många har sett det som? Ja, det här är liksom en liten ny början kan man säga, i och med att det är en ny lineup i bandet. Vi har en ny trummis och det har gett en liten fresh kick till det hela. Och det är klart att jag kan inte sitta här och ljuga. Det här är vår bästa platta vi har gjort. Men det är alltid den här lilla konstiga känslan inom sig att det finns mer, det finns bättre låtar att skriva. Och nya höjder att detta till. Konstant. Ja, det är så. Man blir aldrig riktigt nöjd här i livet. Det är det som är grejen. Man tror att man blir nöjd. Man typ, ja, i början var det så att om vi skulle spela framför 5000 pers, då hade vi liksom nått höjden. Men sen har man gjort det, sen fan, shit, det finns ju mer att göra. Det finns 10 000, 15 000, 20 000. En personlig fråga, det här. Jag vet, Brian har blivit familjefar för något år sedan här. Alltså, vad sysselsätter du dig med när ni inte är på turné? Då håller jag på med mitt sidoprojekt Hotel Persona. Vi släppte en platta för 2008. Och, jag tycker inte om att sitta på en strand och bli solbränd. Det är roligare att vara hemma och göra musik med mina kompisar istället. Berätta om en ny trummis, Steve Forrest, va? Mm. 22 år gammal, hämtade specialplockad från Eveline bandet i Kalifornien. Nej, inte specialplockad. Han ringde oss faktiskt. Vi visste vem han var, för vi hade honom som förband här för ett par år sedan. Men efter Meds-turnén så bestämde jag och Brian oss för att bara dra ner till oss två igen i en studio. För att komma tillbaka till den där gnistan som vi hade för typ 15 år sedan när vi började tillsammans, jag och han. I en liten lägenhet i London. Så vi höll på där. Vi höll på att skriva in studion för oss själva. Och så ringde Steve en dag och sa att jag har hört att ni har ingen trummis längre. Han ringde oss, ja. Och som jag sa, vi visste att han spelade bra. Och vi kommer ihåg att det var den här killen med massa tatueringar. Så vi flög över honom till London och hade ett par veckor med honom. Och kom på att det kanske skulle funka att ha med honom på inspelningen av plattan. Och sen var det rätt skönt att ha en väldigt ung kille med oss. För liksom, vi har gjort hela rock'n'roll-grejen i 15 år. Och ha med någon som inte har gjort det alls. Spela in platta för första gången. Var på tv för första gången. Och ha sina egna fans och sina egna fans. Och såna grejer. Så han är ju så här, han springer ut med ett permanent leende. Vi jobbar för en webbsite som heter peppar.fi. Så jag brukar alltid ställa frågan, vilken krydda är ditt band? Det måste väl vara, fan, ja, vad ska man säga? Mm.
Det var svårare än jag trodde. Just det, känns som socker. Så bra. Det är något som smakar väldigt bra och kan vara bra för dig många gånger. Men ibland så ska man akta sig för mycket man tar åt sig. Ingen överdos av placebo.